Och du har ju snackat om fröken fräken, Jakob. Nu får du fan ge ett smakprov. Mm. Va? Nu, oj! Ja, nu. Eller behöver du värma upp rösten först? Eller? Nej, men den går ju något sånt här då. Vi kör fram till refräng. Mm. Jag har sett Miss Grekland, jag har sett Miss Kina. Nästan alla världens alla missar har jag mött. Och jag tyckte alla av dem var så fina. Men när jag kom hem till Värmland mötte jag en värmländsk jenta. Och hon var för mig det allra sötaste av söt. Lilla söta fröken fräken ifrån friken blev Miss Värmland nu i år. Alla Värmlands pulsar slår tutunk när hon sten om staden går. Lilla söta fröken fräken ifrån friken. Hon blev Vi bollen hemma. Alla, ja, nästan alla ord kunde nästan du. Hela. Bra, Jakob. Men hela första versen var bra. Ja, det var riktigt bra. Eller hur? Vad kan de för konstigheter på Facebook? Alla möjliga konstiga saker kan de. Alberto Fuentes, han kan alla repliker till den här julkalendern Vintergatan avsnitt 4. Va? Varför? Det var nördigt. Varför bara... Jag vet knappt vad kanske det är. Kanske han spelade in avsnitt 4 och så har det rullat. Någonting sånt. Ja. Amanda Segui. Kan citera hela Sunes sommar. Det är också häftigt. Långfilmen. Ja, där har jag bara hookat på en enda grej. Och det är när farsan står inne på fiket. Och det här amerikanska basketbolllaget kommer in och frågar vad de kallar chokladbollarna. Och han bara, this I call ni, no. This is a wienerbröd. Det är väldigt roligt. Ja, den satt i alla fall. Ja, hon kan hela. Thomas Berggren upptäckte i somras när han var på väg hem från Umeå att han kunde citera hela Jönssonligan dyker upp igen för sig själv. Varenda replik. Ja, men det är ju så här, det är ju, alltså, om jag då säger att jag kan några repliker från Jägarna så blir det som ett litet skämt jämfört med de som kan citera en hel film. De måste ju överdriva. Men jag känner att om man kan citera en hel film, då har man ju sett filmen väldigt, väldigt många gånger. Ja. Då har man alltså sett den filmen Jönssonligan väldigt dyker många upp gånger. Ja, men inte även... för att vara så, men gud vad dålig filmsmak du har. Nej, men jag har sett filmer, alltså herregud, man har ju sett filmer tusentals gånger, men inte fan lär man sig varenda replik i ordning. Liksom. Det är... Nej. Fast jag har en tjejkompis som kan hela Hitta Nemo. Ja, men hela? Ja, men ja, jag vet inte, hon kanske överdriver. Hon kan några kommentarer. De här bubbeljubb. Du tittar på Vakna